11.46 i matte 1b och 1b i vux. 11.30 i matte 1c. Vilket är det största tvåsiffriga primtalet? Största tvåsiffriga. Aha, nu hänger jag med. Ojsan, 97. Jag vill börja med 99 då. 98, det går inte det. 97, kan man det? Det är 16. Nej, jag kan inte se någon som är 97. Ja, det är 97 då. Den här kan man dela med 2, den här kan man dela med 3. Den här kan man inte dela med någonting. 9 plus 7 är 16. Ja, det är 97. Jag satsar på det. Därför 96 nu. 96, det går inte. Och 95, det går inte det heller. 94, det går inte det heller. 93, det nästa ju. Nej, det är 12 till och med, det går inte. 92, det går inte. 91, det är 10 av. Men jag satsar på 97.